Det blir skitfint den filmen. Det är snygg, ja. Det gjorde jag inte. Du då? Nej, men den ska du få skriva igen. Ja, det får jag väl göra. Så vi kan sätta upp den. Ska vi sälja fiskar också? Ja. Mm? Vi säljer plakater. Det tycker jag det bara. Du vill inte. Vad lovar ni? T-shirtar. Jag har aldrig sett så bra merch på det. Dude.